Nej, jag vet inte var jag ska börja någonstans. Och det är så här att en som heter Mikael Holmberg, han har strulat till på mig och han har skickat en massa skit till mig. Och bland annat har han skickat till min bostad. Han har trakasserat mig i flera år. Jag har fått byta olika mobilnummer. Hackat mitt konto flera gånger, så jag har fått gjort konto flera gånger. Och det finns bevis att han har skickat bland annat detta här. Det är 1, 2, 3, 4, 5, 6 sådana. Takpannor, golvpoler har han skickat. Jag har blivit utsatt för trakassering, mobbning och hot från han. Och han sitter och påstår att jag är en hacker. Det dock inte. Jag vet inte hur det fungerar. Han har varit hemma hos min bostad och satt den här takpannan på. Då ska ni bara veta där inne att den här människan ljuger något så in i helvete. Han har gjort fejkkonto på fejkkonto flera gånger. Han har hackat min konto ett par gånger så jag knappt kom in nästan i 8 månader. Detta hände i vintras. Och det här har pågått i flera år. Och jag är så jävla trött på det här nu. Och han har även trakasserat mina vänner. Och tanken på hans grupper som han påstår att jag har förstört, det har jag inte gjort. Det är så här. Hans grupper, det är folk som inte ens gillar han med hans beteende. Och även har Niklas Henriksson och Anton, hans kompis, varit hemma hos han. Och då stod han bakom persienner och gömde sig där. Han vägde inte ens ta konflikter med de två. Han gjorde om deras bilder. Och även mig och en som heter Christer. Alltså min bästa vän. Och om inte ni tror på mig vad jag säger. Och här finns svart på vitt. Detta här. Och detta. Som han skickat. Även detta här har han skickat. Detta har han skickat. Detta har han skickat också. Och det. Och detta här har Mikael Holmberg skickat. Även har han skickat en bild på sin snopp hem till mig. Men det har jag inte kvar. Man har skickat både vykort och allt möjligt till mig. Sören och Henrik Buss har också skickat. Bara för 2 veckor sedan hade han skickat en partidning som är helt nedsprutat med sperma i. Så jag kunde, och sen var det den här partidningen på 99 så den är snart 20 år gammal, men den slängde jag. Så då är jag så jävla trött på att man är färdig med mig. Så att jag har sagt igen och jag kommer säga igen. Får jag fatt den här jävla människan så kommer han få på käften. Duktigt och klabben. Jag har gjort det förr, jag kommer göra det igen. Nu är det bra. Tack för mig.